Och att ta sig in i USA, det är ju inte det lättaste. Nej. Och det är framförallt inte det lättaste med Tourette. För jag har ju också fruktansvärt problem med överheter. Jag tål inte poliser och jag tål absolut inte kvinnliga poliser. Det, jag blir blablabla. Nej, men vad är det med dem då? Nej, men polis, nej men ja, kvinnliga poliser ska ju också vara etter värre. De ska ju vara liksom hundra i Sverige. För det första är poliser ofta, nu generaliserar jag stenhårt, ja, men ofta lite fördomsfullt där. Vita patriarkiska män som ska tala om för en hur det ska vara, du vet. Och så ta, de är, du tycker att de är att alla poliser är lite småfascister. Inte så små heller. Nej, okay. Och de tål aldrig skämt. Till exempel så här. I höstas jobbade jag på Jonas Gardells Mitt enda liv, den showen, i drag. Och då tog jag bilen. Eftersom jag tycker om att åka bil, som ni vet. Och då orkade jag inte sminka av mig där. Utan jag tänkte att jag sminkade av mig hemma. Så jag tog alltid bilen hem på kvällarna. Och då kan det se lite märkligt ut när man kommer åkande i full drag. Liksom. Mm. Och alltid, alltid vid Tranebergsbron så är det sån där blåskontroll på fredagkvällar. Så jag stannar och ska blåsa i full drag. Ja. Och då är det någon polis som traskar fram. Och säger som de gör. Hur var det här då? Ja. Och då tänkte jag att det är lite lustigt att jag sitter i hela den här. Så jag bara, hej hej! Du vet. Och han rör inte min. Och han bara, får jag säga på legitimation? Och då ska jag skoja och säga så här, det är inte jag på kortet. Du vet, så här, för att ni fattar. Ja. Varpå han bara, jag skulle ta det lite lugnt med det där med jag var du. Det kan bli urkundsförfalskning. Du vet. Och då sätter jag igång och bara, nej men kände, då blir jag så jävla passive aggressive. Då hatar ju de mig. För då börjar jag så här, nej men tyckte du att du var bra nu? Kändes det bra nu för dig vita heterosexuella man att du fick säga till lite? Du går på. Nu fick du säga till en homosexuell man. Du fick säga ifrån lite på skarpen sådär. Kändes det bra? Du får inte slå din tjej. Oj, oj, oj. Är du ledsen över att man inte får slå tjejer? Nej, men. Du, ja, men jag blir galen. Oj, och han blir galen. Och det blir, nu tar du det jävligt lugnt, du vet. Jag kan ta in dig. Ja, gud vad spännande. Vad ska du ta in mig för då? Förhärsväckade beteende? Urkundsförfalskning? Du har ju lite att välja på här nu, du vet. Och men, de tål mig inte. Och, då, och så gör de den här, det här tycker jag är bästa hotet. Då kallar de på en kollega. Varpå kollegan kommer lunkande bakifrån och sätter på sig handskar. Det är lite som ett tecken så här, du vet. Nu tar du det jävligt lugnt. Hur var det här då? Och så sitter man i, det blir så jävla absurt. Kan de inte bara skoja om att jag sitter i full rag? De kan väl få skoja om det. Men då ska de skilja på att de är HBTQ-certifierade. Så de får inte säga något om det. Jag bara, men come on! Du skojade ju först. Men jag känner inte igen det här. Nu i och för sig, jag åker ju inte runt i full drag. Utan jag ser ut så här på riktigt. Och jag upplever ändå att det blir aldrig så här konstig stämning. Jag har blåst massa gånger. Jag blev stoppad trots i fram. Men du är tjej och högst heteronormativ. Ja, men menar du att det här är då för... Ja, och högst, framförallt är du högst PK. Titti. Titti, vad är det jag heter? Det är inte Fifi. Så noga. Fifi. Men så gör de alltid så här till exempel. Jag lider av kronisk nyfikenhet. Ni har alla varit med om det här. Blåljus, avspärringar, polisen står runt. Man kommer fram, vad är det som har hänt? De svarar, det finns inget att se. Mm. Jag bara, of course it does, you're here. There is something to see, someone's been killed, raped, robbed, whatever. Ja. Och de säger allt så här, det finns inget att se. Men vad gör ni här om det inte finns något att se? Åk härifrån.